Gaming Sverige med Kokos och Bamse. Hej och välkommen till en helt ny på kanalen. Ja, ja. Vi kör scrap mechanic, jag hoppar in i bilen. Vi stänger dörren. Så. Vi tänkte bygga hus idag, så vi som blir snyggast. Ja, det känns inte så här stället. Inte typ en gruva. Det känns inte så fint att ha ett sitt livs drömhus. Eller drömhus och drömhus, det vet jag inte om det blir. Vi är bröder. Det ser exakt likadan ut. Tralalalala. Eller hur är det skönt att det är fredag? Jo. När de ser det här är det fredag. Ja, men för Frost är det söndag. Ja, men tyst! Ja, det är en hemsk dag. Ja, i skolan imorgon. Ja. Men för er är det skönt fredag. Vad gör du? Vad gör du? Jag åker. Jag bygger mitt hus lite hitåt. Jag ska bygga mitt hus här. På en hiss eller inte på en hiss. På en hiss. Ska vi ta på en hiss? Nej. Ja, jag på en hiss. Så kan jag spara det där huset i all oändlighet. Jag behöver inte ta. Man kan väl bara lyfta upp det sen ändå. Om du bygger det i marken så måste du göra sen i golvet om du ska lyfta bort det. Ja. Det jag bygger sånt här nu. Marken. Det var så länge sedan jag spelade det här alltså. Jag spelade typ igår. Tyst nu. Sen missar jag ett enda block. Oj, så. Alltså det har hänt någonting. Så nu är det normalt. Vi tar en paus. Ja, då är vi tillbaka. Jajamensan. Så. Kolla vad bra det blir! Jag vill ha bort det. Ska du bygga en liten källare eller? Stenhus? Jag tittar skilja där. Mm. Det var ingen svar till det. Får jag börja om? Jag börjar om! Kolla vad dåligt det blev. Kolla! Marken är ju konstig här. Jag går hit bort. Här är marken bra. Nej, kolla! Jag bygger också på ett... Det sa jag alltid. Såklart jag skulle göra. Jag bara skojar lite. Såklart att jag bygger på lift. Jag kanske behöver ha stöd på mitt hus så inte gräs kommer in. Men det verkar alltså... konstigt om man har ett stöd på en sitt hus. Så bara, det här huset kan inte stå av sig själv. Världens stöd. Mm. Och om videon blir lite lång får den bli det. Jajamensan. Så. Kolla vad bra! Vänta, är den här ens symmetrisk? Det där var inte 16, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 block! Och 15 block, bra! Mitt blev inte bra. Så sätter vi en sån. Vad litet hus du bygger! Jag bygger jättestort. Så sätter vi en där. 17, och varför ska man... Jo, en där vill jag också. Oh, men nu fastnar jag ju. Jag tror vi inte tänkte göra min sån där kopplingen. Du är smart du. Ja, jag får sätta ut min koppling under tiden lite grann här. Ja, vi kommer.
nu måste jag sätta ut en knapp. Ser man någon skillnad här? Jag har sett den där. Den som... Hur var det med öppnade inventoriet nu? Jag är så glömsk. Eller? Jag skulle ta B. Nej, I är bättre. Nu ska vi se vilket material man ska ha då, va? Den tror jag tar. Det blir jättebra. Så. Vad då händer inget? Vilket berg som var där. Mitt är 20 block åt det hållet, så vet jag inte hur långt det är. Jag får skär upp min dörr igen. Vi kommer mot pepparkakland. Man blir väl lite så här. Man får väl sjunga den på YouTube. Det måste man få. Den där tar jag på. Komma, pepparkakla. Wow. Vad är det för fel på det här? Jag vet inte. Försöker du göra en dörr som öppnas? Ja, men jag tar bort den där. Det gör ju värsta stora huset. Varför vill inte du ha dörren öppnas? Jag vet inte. Sen visar vi sagt i åt det hållet. Nu sätter vi ut en sån. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sen en knapp. Det där är ingen knapp. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Laggar. Nu kör på varför inget vill röra på sig. Det är ju på en hiss. Ah, då behöver ni inte skriva det i kommentaren. Mitt hus är ju på en hiss. Det är därför min dörr vill inte öppnas. Vad dum jag är. Alltså, du. Jag trodde att det var bara... Vad det är. Men det tar 300 år. Då tar jag en dörr här. Vi kanske ska klippa när vi är lite längre fram. Ja. Då är vi tillbaka och vi har byggt lite grann. Ja. Då har vi. Så du med dina liftar som håller på. Kom ihåg att prata högt nu. Ja. Hoppa över stängslet. Hej då, nu sticker jag. Oh shit! Men... Där är oh. Typ en hiss. Ja. Vänta, ställ dig där under. Jag står här nu. Mosa, nej! Hjälp! Nej. Oj, vad jag kan lyfta dig på en sån där. Ja! Livsfarligt. Jag går under den här istället då. Jag kommer nog döpa den här videon till lyftar. Hejdå! Det där, nej. Det gjorde sönder två block. Försöker jag fly. Oh my God, har du några mer?
Har du några mer liftar? Ja, jag har jättemånga liftar. Det här är från Steam Workshop, va? Ja. Det är den där... här är en cool sak. Nu börjar det lagga. Ja, bara för den här laggen. Och hur vill du åka med i hissen? Ja! Vart ska vi gå in? Ska man trycka där? Okej. Klicka på knappen, ja. Så. Welcome in. Vi åker längst upp på en gång. Åh, shit! Det var högt. Det tog inte lång tid. YOLO! Kan du mosa in mig här i väggen? Hur då? Ah! Jag hamnar i maskinen! Aj, jag är på fel ställe. Här ska jag inte vara. Valter! Öppna dörren på tredje på grön våning. Om vi kan. Nu får du vara mitt hus. Bara för att hjälpa dig. Jag kommer! Öppna jag går upp med hiss! På gröna våningen. Okej. Okay. Alltså, då kommer också hissen åka upp. No! Åh nej! Så jag öppnade! Ja, jag fastnade nu här. Nej. Jag kan öppna blå våning också. Wow! Oh! Öppna grön våning nu. Okej. Okay. This button is not connected to anything. Nej! Det var bara för jag gjorde sönder hissen. Jag vet ju, jag kan hjälpa dig. I help you out. Jag sitter fast här i ditt rumme. Vad är det här stället? Där är det bara mörka pärer. Där är det kont... Här går ju alla sladdar och allt. Så, nu kan jag komma in. Så. Vad många saker det var. Vi vill också lämna det. Åh, just det, den där hissen. Nej. Jag vill inte hamna. Det är långt nu. Vill du se hur jag var? Nej, är du snäll. Jag tror jag inte vågar det. Ställ dig mellan dörren här. Ställ dig där. Nu. Ja, bra. Så nu klickar jag här. Oj. Jag kanske måste stå hela vägen där. Vänta. Om du står här. Vänta, om jag ställer mig här. Jag stod typ här. Du kanske gjorde ett episkt misstag. Sen klickar nu. Jag vet inte, man kanske inte kan göra det på den här våningen. Kom, så åker vi också upp. Som vi gjorde förra gången. Åh! Precis vad man sa. Ja, ställ dig här emellan. Vänta. Där. Ah! Jag kom ut. Oss här utanför. Kom. Du behöver inte göra sönder någonting. Nu skickar vi den här till blå våning. Allt du pajar! Sen är det nu. Så här stod jag. Så stänger vi det här också. Det är ganska kört, känns det som. Du får gå in och... Nej. Så går jag så här ut. Så var det så här stängt. Det är ganska kört. Sen så här slek jag på hjälp. Nu slickar jag ner till live-stramon. Hjälp mig! Du kan också... Jag sönder hissen.
Jag kan ju paja allt här. Jag kan göra sönder den där. Jag sönder den där saken. Stopp den. Den är också borta nu. Vänta, jag gör en... Jag pajar här lite. Vi sönder de här sakerna på sidorna som är jätteviktiga. Ha, nu sätter vi upp den här. Vi behåller den där lilla hissen. Ja, nu kan vi ta en skärmdump på den. Den är så fin. Jag kan ta en skärmdump. Oj, nu får jag samma sak. Ja, men du. Kolla vad fin skärmdump jag tog. Jag tror jag tog en skärmdump. Jag tog nog en skärmdump. Nu går jag in här. Det här blev nästan ingen hiss... jag tänkte säga, det här blev nästan ingen hissvideo. Det var just det det blev. Det här blev nästan ingen husvideo. Men ibland är det sånt. Oj, är det där fel? Så. Oj, fel inte jag. Alltså det är verkligen kaos här just nu. Vad är det där? Det är jag också. Här har vi en sån där som man kan krama. Åh, så söt och gullig. Det är jätteliten. Vänta, jag vill också hoppa upp. Jag tar fram. Jag tar ett säte. Får det ens plats? Det får inte ens plats ett sånt säte. Ett sånt där lite kan du sätta dit. Ett sånt där cykel. Ett cykelsäte. Jag ska bara ta fram det. Det är högre upp här. Där. Det händer ingenting. Och upp med den. Oho. Man kanske skulle sätta i staden för. Det är kaos här. Ja, ännu mer nytt. Alltså, hur många liftar har du? Nej, det där var när alltså. Jag skulle... Du fick inte spela med en gång. Alltså, som du får inte ibland. Alltså då, sen skulle vi åka upp till ett ställe. Mhm. Och då så här Och nu har du alltså jättemånga. Ja. Jag är snart klar med mitt hus. Hur går det för ditt hus? Du sa att hela ditt tak skulle vara under pausen, då sa han att hela hans tak skulle vara lutande. Nej. Kolla, nu lyfter jag motor. Ska vi se en tid? När klockan är för oss fem. Det är om 5 minuter. Eller jag säger så här, om 5 minuter då kommer vi se vem hus som är finast. Gäller det att bygga alltså. Ja. Jag kommer inte till den där knappen. Alltså vad är viktigast nu, en dörr eller? Och det är jag som kommer bedöma när jag bara ska.
Så det är jag som kommer bedöma. Så det är jag som kommer bedöma, bestämmer jag nu. Jag kroppar. Nej men åh. Jag flyttar mitt hus hit. Nu ska vi se. Nu är det väldigt tyst känns det som. Koncentration. Det är viktigt med koncentration. Nej, nu gjorde jag sönder ett block. Var det bra för dig? Alltså du är så himla koncentrerad, det är sjukt. Jag måste göra tak och sånt. 3 minuter kvar. Vad sa du? 3 minuter kvar. Jag kommer aldrig hinna måla också. Nej, det kommer inte jag heller hinna. Jag måste göra fönster först. Hoppas jag vinner. Jag har kämpat med det här i 300 år. Det är glas. Glas. Holy. 2 minuter. Inte jag heller. Åh, den är så stressad. Så är det när man leker bort tiden. Nej, vad ska jag? Det är bra att leka bort tiden, eller hur? Det är kul. Sen tar vi blå. Eller 1 minut! Jag hinner aldrig. En enda minut. En liten minut. Det får bli fult tak. Jag har inte ens hunnit göra taken. Snart. Nu. Jag bara sitter dit den sista. Det har gått 5 minuter! Inte röra! Det där är huset jag byggde. Åh, verkligen! Det där fina lilla hus jag byggde. Ja, verkligen. Jag tror kanske det är det här. Hur kan du hinna? Vad? Du hann ju det här. Va? Den här dörren är fejlad. Kolla, vad kan stå i hinna?
Men nu så går vi in nu. Men man ska inte gå in. Det var därför jag slog igen dörren. Så vi inte ska kunna gå in. Det var därför du slog igen dörren. Ja, det där blir perfekt. Alltså, jag tror ditt hus. In hit. Ja, vi går till mitt hus nu. Men det här då? Det här andra finns. Ja. Det här bygger två. Wow. Fint hus. Nej, mitt hus nu. Vänta, jag ska bara måla mitt tak. Det här är jättesnett. Då hinner jag göra lite saker på mitt hus, ta bort så här saker som jag stod på. Ah, nu kommer jag. Nu får du inte röra ditt hus. Jag vill ta bort saker. Vad ska det här vara för möbel? det är ett mästerverk. Ser du inte det eller? Hade du målat dina fönster? Ja, jag målar ditt fönster, gud. Det är men du! Jag trodde att det är där du målar. Jag tycker att jag målar ditt hustak. Taket, fej. Vi tar bort det här, tror jag. Så. Nej! Nu pajar jag allt. Ja, det här får bli det rött. Paja allt! Bara gör sönder vissa delar. Det här ska vara de gamla ruinerna. För jag förlorade, eller hur? Ja. Jag tycker det. Det är ditt hus blir bättre ändå. Av någon konstig anledning. Grattis! Nu pajar vi här. Så! Fin ruin. Här har vi också den lilla hissen. Jag tar en till skärmdump så kanske är bättre. Sen ska vi gå ner till de där stenarna. Vart då? Och testa två olika bilar. Ja, kan vi gå ner till stenarna? Vi tar en paus tills vi är där nere. Så då är vi tillbaka här. Jag är dummare här längst fram. Ja. Jag har gjort en liten linje här. Och jag ska se vem som är nu. Vem som åker snabbast. Eller vem som jag tycker är bäst. Ja. I den här terrängen här uppe i backen. Ja. Det ska jag köra. Kör. Den där var inte så bra tycker jag. Då ser jag hur de andra är. Får jag bara skriva på papper hur det går för dem? Ja. Där uppe papper här. Det här tror jag inte kommer klara av så långt. Om den här kommer upp så är det konstigt. Vi ska bara ta fram ett papper här nu. Vi river av ett papper härifrån. Egentligen är det ganska bra. Det är ju typ 1 poäng, 2 poäng, 3 poäng. Ja. Så en kommer komma 1, en kommer komma 2, en kommer komma 10. Jag tar bil. Oj, nu tappar jag min penna. Vänta, vi tar lite paus. Så, då var jag lite mer beredd. Ja, du. Det kommer inte ens upp för första. Den får 0 poäng av mig. Röd fick ändå 1 poäng. Ja. Men nu står det typ i vägen alla bilar. Så sen kommer den här lilla vitisen. Alltså den. Nej!
Den här får 2 poäng. 2,5. Vänta, vänta, jag kanske kan komma loss. Jag kom loss! Trög och det tog sin tid att åka igenom. Den åkte lite långsamt och det kom igenom. Det hade för 8 av 10. Jag ramlade ner. Så den röda fick 1 av 10. Och den lilla fick 0 av 10. Och den vita fick 8 av 10. Det betyder att, att den vita kom 1. Och den röda kom 2. Och den lilla kom 0. Nej. 3 blir det. Men jag har en bil kvar. Och det är ljusets monster. Ja, nej, nu ska den nå fel håll. Han får hitta ljuset. Ljuset. Ljusets monster. Ja, jag testade honom också här en gång. Gick inte så bra. Vi får se. Offroad. Kör, kör, kör! Den får 2 poäng av mig. Om den klarar det får den 3 poäng. Vänta, jag höjer ett. Jag ändrar motorn. Bakåt. Vi får nog avsluta det här ganska snabbt. För min mamma skäller. Alltså, okej, okay, den fick 3 poäng tycker jag. Det betyder att han vann. Han kom näst på tur. Ingen kommer ändå hit fram. Eller jo, typ en. En kom fram. Ja, faktiskt. Ja. I alla fall. I alla fall, glöm nu inte prenumerera om ni inte redan gör det. Skriv en kommentar. Gilla. Och ja. Glöm inte kolla in vår hemsida också. Länk i beskrivning. Så får ni ha det bättre än bäst. Hejdå!